Den kann man Thyssen. Ein Tack. Fin 79. Thyssen Aufzüge. År 1979. Drottninggatan 23, Gävle. Fint att våningsvisa fungerar som ska. En tysk kista här. En gammal Thyssen. Jättefin knapp. Kolla, det stod att man var tyska på knappen, kolla. Jättefin tysk hiss. Thyssen är ju tyskt. Jättefin. Den här är 32 år gammal och jättefräscht och fint skick. Tur att vi hittade den.